God morgon allihopa och välkommen till en ny vlogg. Idag tänkte jag att ni ska få hänga med. Det är vapen. Så att vi ska göra lite kuligheter. Nu håller jag på här med. Så, jag tror jag kommer bli late sen idag igen. Men yes, jag tänkte att ni ska få hänga med. Vi har också bara kort dag idag i skolan. Alltså så skönt att sluta ett. Alltså jag har haft långa dagar nu varje dag. På måndag slutar jag 4. Eller inte skolmässigt, utan jag har det här sång efter skolan som jag har alltid på måndagar. Så jag kom hem 4. Sen tisdag slutar jag 4. Och sen onsdag brukar vi sluta 14.30. Men nu har vi sådana där Elsas dansövningar. Ja, se där vad vi har gjort för förra veckan. Jag, pappa och Jona håller på att börja göra ett traktortält. Men yes, så på onsdag slutar vi 5. Sen så igår 4. Och nu 1. Alltså, oh my god, så skönt. Alltså 1 kommer inte kännas som någonting. Och speciellt andra timmen så ska vi få ut på picknick. Vi ska ut och gå. Alltså, fatta hur nice. Då eftersom vi ska gå ut så måste jag tänka liksom lite på vädret och hur många grader det är och vad jag kan ha för kläder. För nu just har jag ju en trenchcoat, vilket inte är varmt alls. Ifall det nu skulle vara skitkallt så har jag med en jacka. Men yes, jag har lagat håret idag också, eller jag har inte lagat det idag, utan jag sov i med sådana grejer. Men det blev inte så, så jättebra. Men ja, det är då valborgsmässoafton, så 30:e. Maj. Nej, fan heller. Det är 30 april. Det ska bli maj imorgon. Men alltså tänk vad sjukt ändå. Det är snart 5:e månaden. Alltså snälla, vart har den här tiden gått? Men alltså jag klagar inte, för att det betyder ju bara att Jona kommer vara klar nu snart om 6 veckor då. Så sjukt skönt. Alltså han får ju in nu för typ en vecka sen. Så det här, han ska nu vara där nästan 7 veckor. Så I mean, that's pretty long time. För egentligen skulle han ha fått komma hem. Oj, vänta. Egentligen skulle han ha kommit hem typ en vecka däremellan. Men det blev liksom alltid sträck. Så att det var ju lite surt. Men, nåja. Det är ändå sista gången. Alltså då gör det inte så mycket. Jag kommer få sommarlov innan han kommer. Så det är ganska sick. Alltså min period har typ just börjat. Världens ulligaste par där bak på bussen. Ja, siffror, det är det typ. Åh, oh, ett gammalt par. Men vänta, vi kan ju ta om det här jävlarna. Och så ska det fastna ju. Hallå? Men nu är vi på väg mot Sandö. På picknick. Alltså det här är mycket bättre bil. Varför har jag inte gått så här hela tiden? Ja, men det är riktigt kallt, så att därför har vi på vinterjackorna här och kör. Men det är skönt, för vi har sittit i de munkarna och mjöden vi ska få. Så tänk extra taggad och motiverad. Ja. Är de vi går för? Oj. Nå, ja, den öppnar sig för oss. Alltså, nej, men vi dog ju, jag vet inte inga de produkterna. Så alltså, jävla blond. Alltså ibland, oj, ibland kunde det går. Ja, ibland är man lite dum. Så sett, inringa området bara här. Det är bara oss. Va? It's betyder meant to be. Oj, oj, men det är nog ändå skönt nu när solen kommer på. Ja. Men det är just att vi stranden brukar blåsa satans. Men hur vi ska ta Instagram bilder ikväll. Ja, ikväll. Så satans med bilder. Men alltså jag tror jag måste göra om håret, för det blev jävla fult. Det blev inte så. Ja, men alltså, det är ju bara det där vanliga. Alltså det luktar som att vi är utomlands. Det säger du bara nästa dag typ. Så jävla fint med solen. Ja, men alltså det är iskallt. Nå, inte så. Alltså känner du vinden liksom? Ja, ja. Bullon. Bullon här, bullon där. Och mjöd. Det ser ut som Jaffa typ. Ja. Ja, vi sitter här på kanten. Fin utsikt. Nu jävlar. Nu sätter vi igång här. Där, och så säger du det, och så. Ljudet konstrueras i din hjärna. Tjänare. Oj, oj, oj. Alltså nu, vad heter det, så har det slutat egentligen för typ 1 timme och en kvart. Klockan är, shit vad varmt. Alltså jag måste verkligen lägga på så att det kyls ner. Alltså shit, mina lockar också. Det borde nog bli sletna. Men yes, vi har varit och shoppat lite för kvällen. Du bör få dit om typ,
en timme eller lite mer nu, men alltså det är ganska tajt om tiden då. Så ja, men det är 135 kilometer dit, så det tar ju typ nästan 2 timmar att köra, så att vi måste börja nu i god tid, så vi ska nog börja få snart. Och så ska vi ha sönder lekar, för Fatema har planerat lite lekar vi kan göra, så att det kommer att bli sjukt kul. Så att, och sen så finns det också en badtunna där, så att alltså, det kommer bli en sjukt kul kväll. Det är sjukt kul kväll. Men så nu drar vi hemåt. Okej, hörni, nu är klockan 6:15 och jag är nu just i typ Lapua. Så jag har kört nu en timme på väg mot Vimpeli, så jag sminkar mig och allt sånt där. Vad heter det? Men nu så ska jag in här på Lidl. Och jag lagar upp håret så här för att jag vill att det ska liksom hållas till nu ikväll. Men yes, jag ska nu in på Lidl och det här han shoppar nu lite mat. Eller mat, ja, någonting till ät. Just det, men jag måste få mitt kort att funka först. För jag har mitt kort, så I don't know. Men ja, jag måste skynda lite nu. De andra är redan där och shit. Så det här är liksom, där var det en slalombacke. Så det är liksom ett hus vid slalombacken då. Snart är vi där. Okej, var är den? Alltså va? Okej, nej, det är inte här. Alltså var sjutton? Men alltså det finns ju hur mycket hus som helst här. Och här ser jag att Ellens bil finns inte. Nu har vi då hittat hit. Ja, här är nedre våningen. Man kommer ut till terrassen här. Oj. Den gamla är på det. Vad? Den sitter här riktigt mycket. Och vad? Fan, vi tar det här ikväll. Ja. Det är ju just använt. Åh, oh, si, det är bjudning här. Okej, okay, visa terrassen. Okej. Okay. Alltså, den är terrassen? Ja. Mm. Det börjar då med att man öppnar den. Alltså, då man ut. Oh. Vi lagar ut mattor så är det fint för oss. Way. Ja, och så är det. Så är det bubblas. Fina saker. Oh! Det som vi fyller på nu just. Oj fan. Men hur mycket? För jag menar det kan inte vara fullt, för annars kommer det aldrig bli klart. Ja. Fan, jag vill ha fler bilder. För jag vill och här är huset. Hanni, kan ni ta lite mera bilder? Varför det? Men Victor. Victor! Oh, det är ju en där det är. Kom och lägg in pizzan din. Okej. Okay. Jo, jag kan lägga. Okej nu. Victor i bak. Okej nu. Victor. Strike a pose. Strike a pose. Oj satan. Så, hörru. Häng med. Häng med. Visa. The creep. Gänget. Så där går det till. This is the crib also härifrån. Joel! Se! Hi! Ja! Oj, vi ser. Har du gjort här förr idag? Ja. Jag vet inte vad jag var inne på. Frågesport. Ja, berätta vad vi har nu. Vi har frågesport. Och tjejerna så går inte sådär. Men vi leder. Ja, men ni leder. Vi leder. Vi leder. Okej, så där, nu ska jag rulla av min säng här. Nej, jag undrar det här. Nej, det är inte någon. Nu är det någon.
Joel och Elias, kom in. Alltså vilken success! Alltså snälla, jag har ju bästa sängen. Men nu just är klockan... Men den här slutar funka, för jag tror inte att klockan är 9:05. Så här ser det ut där upp. Så. Så här. Och sen här då. Här ska Ellen och Joel sova, så jag tänkte att jag placerar mig här. Och här är det här. Se du igen? Ja. Nu mina förstörda. Hey guys, you miss me. I miss you too. It's fucking på tema. It's fucking på tema. Ja, men vem är fucking Eden och men? Okej, hörni, tjejer. Vänta, ja. Vänta. Ja, men ja. Vi väntar på Lin, vi väntar på Lin. Ja. Skål. 1, 2, 3. Skål. Men hej Katten. Dagen efter. Mm.